Hallå hörni, vi är tillbaks med mer reaktionsvideos. Sjukt kul respons på senaste, det uppskattas verkligen. Är det så att du är ny på kanalen så får du inte glömma bort att jag har ju hur mycket reaktionsvideos som helst. Här reagerar vi på allting inom sport. Har du någon idé på vad jag ska reagera på? I de kommentarerna. Idag ska vi ta och kolla på svenska konungen. Men är det så? Är Zlatan galen och behöver han en doktor? Det är frågan, det ska vi ta reda på nu i alla fall. Vi kollar, det är en kanal som heter Ballers TV. Datan saknar man ju. Det gör man ju. Här då, mot mitt kära Chelsea. Okej, okay, hur många... Okej, okay, är det en... Kommer han samla upp massa röda kort nu kanske? Jag minns det här. Jag minns det. Snyggt, tror jag. Han kör ju fortfarande på den här attityden också, fast han har slutat. Zlatan, bara bra för svensk fotboll. 110%. Och det här är så sjukt alltså. Vilken skulle ni säga är den bästa Zlatan-höjdpunkt när han har spelat liksom? Ja, vilken är min? Jag ville säga klacken mot Italien, men jag var bara 7 år gammal då när det hände. Det i efterhand är ju någonting otroligt. Jag vet inte, alltså... En av de största händelserna som inte är på fotbollsplanen är när han blev invald liksom årets 11. Det tyckte jag var jävligt stort och coolt faktiskt. Okej, okay, Ronaldo Bissan. Det här är väl kanske det största Zlatan-ögonblicket. Fastän, trots att det är en träningsmatch. Det är ju det sjukaste. Ja, jag måste faktiskt säga det där. Har ni något annat ögonblick med Zlatan? Det vore kul att veta det faktiskt. Och jag samlar ju fotbollströjor, men jag har inte en enda tröja med Zlatan. Jag måste skaffa en Ibrahimovic-tröja. Det är sjukt. Och det här målet är brutalt. Det var mot Anderlecht i Champions League. Alltså. Det är helt sjukt vilken raket det där är. Gjorde han hat-trick? Han gjorde snygga mål också. Wow. Nej men. Gjorde han 4 mål i den matchen? Det visste inte jag. Jag hade ingen aning. Nu då. Zlatan är fucking kung alltså. Han vägrar gå till domaren. Så domaren fick gå till honom. How are you doing, Papus? Yeah, I'm okay. And you? You're even more ugly in television than reality. Han bryr sig verkligen inte. He's not on the wall. Det var United. You know why? Bronx? Because they still don't know how God is looking. Det är ju kul. Vad är det nu då? Vad gör han? Jaha. Lavezzi. Det här, det är inte kul att möta Zlatan här alltså. Woho, hej då! Vad är det för boll? Vad är det för boll? Hallå? Nå, jävlar. Den där bollen vet inte jag vad den är för någon. Fan vad cool. Okej, här är väl han var med. Och, nej, okej, det var PSG. No pictures, please. Kursava. Bra. Signar Cavanis. Nej, jo, det är nu när han nästan trampar på Zlatan. Här. Men han gör ju det. Det är helt sjukt. Helt sjukt. Det är klart som fan Zlatan ska ge igen nu alltså. Så jävla rätt. Det är så rätt det där. Så rätt. Nu då, vad är det här då? Vad gör domaren där? Domaren såg inte ens dem heller. Alltså han måste ju ha varit en av de hårdaste
Alltså det är alltså en duell mot Zlatan, det är inte många som vann den alltså. Han var stenhård liksom. And Zlatan Ibrahimovic has a big nose. Well, that's very humorous joke. Oj, oj. Zlatan har tur att mycket av hans karriär så fanns ju inte VAR. Tanke på vissa grejer han faktiskt gjorde. Så efter när vin är klart ska vi ta ut, liksom reda ut så här, behöver Zlatan en doktor eller inte. Aj! Aj! Var det ens med flit att någon klev på honom? Det måste vara rött kort på Zlatan va? I liksom, var det ens med flit att han klev på honom? What? What a joke! Skulle jag säga så här, var det, det är den första målvakt jag minns från FIFA. Från FIFA 11. Då hade jag honom. Det är bra, det är bra, det är bra, det är bra. With Mourinho, I could go out and kill for Mourinho. That's the motivation he gave me. That's the how he stimulated me. Mm. Deras relation gillar man ju. Så jag hoppas att den är lika bra nu också som den var då. When you bring me to Dortmund. Det här visste jag inte. Förlåt, vad är det här? Nej. Var det i landslaget? Måste det ha varit. Vad fan är det för mål? Luck or skill, både och. Ja, ah, det här är det mäktiga alltså. Att han går tillbaka till Milan och vinner. Det är så stort alltså. Han skulle ha slutat karriären här nu tycker jag. Han körde väl ett år till, han var halvt skadad hela tiden. Han skulle ha slutat där tycker jag. Jaha. Det är kul. Förlåt. Hoppa. A lot of people speak about your relationship with the Edison. A lot of people or you? Good. But you seem to know better than me. And you know better football than me? No. So why are you talking? What? Are you a journalist or a camera guy? You should have a camera guy, no? So he's low budget. Zlatan, alltså. Like I said, I feel like Benjamin Button. I was born old, I will die young. Lions, they don't compare themselves with humans. Was there ever a moment you thought it might not happen? No. Because lions, they don't recover like humans. Ja, nej. Undrar hur länge han ska köra det med lejongrejen och sånt, alltså, för fan. Men Zlatan, det är fan. Han är bra alltså. Jag gillar honom som fan, Zlatan alltså. Jag antar att ni också gör det. Men skriv era favoritögonblick, det vore jäkligt kul. Jag hoppas det är kul när jag sitter och reagerar på sina videos också, som inte bara är allsvenska. Men vi syns i nästa video ni. Så ni får ta hand om er till dess.